här i Backfjölen med I20. Sadden-seger idag mot Linköping med 3-2. Hur summerar du matchen? Jag tycker det är en ganska jämn match. Bara att de sätter sina lägen och vi missar de flesta lägena. Vi har ganska bra lägen. Men sen så sätter vi med det som mest behövs. Skönt. Visa styrka i laget. Din egen insats, vad säger du om den? Både idag och igår? Jag tycker det är bra. Jag känner att jag har bra fart och bra passningar. Så ja, det är bra. Ni vann ju skotten överlägset idag, 34-21. Men då dröjde det sista halvan i tredje perioden innan målen kom. Hur frustrerad är det där ute när man vet att man skjuter så mycket när man får inte in pucken? Ja, det är jobbigt. Det gäller bara att tålamod och liksom fokusera ännu mer när man får lägen. Liksom. Så det skjuter jävligt mycket. Jag skjuter i powerplay så fort jag får lägen nästan. Det gäller att sätta dit returerna och jag har folk på mål så det är bara att sätta dit mer fokus. Djurgården imorgon, vinner de mot Mora idag så blir det seriefinal. Hur går tankarna inför det? Det är alltid kul att möta Djurgården. Mycket hets och fart. Det ska bli roligt. Det är ju så att en del av dem i Djurgårdens lag nu spelade bronsmatch mot er i fjol. Så det lär vi känna igen en del av dem, va? Ja, det är ett par cykeln som man har lite koll på. Men det är inte så mycket fokus på att köra vårt spel. Vad kan vi förvänta oss för matchen imorgon, tror du? Jag tror vi kommer ha övertaget och bara se till att sätta dit puckar.